Detta program presenteras av Kopparbergs bryggeri. Även om det är ganska ruggigt väder i Göteborg just nu så utlovas det bättre väder till lördag klockan 3 när det är dags för match här på Valhalla IP klockan 3. Om den matchen mot Hammarby, lite grann om Champions League och så Lisa Ek. Ja, det ska vi snacka mer om i dagens Studio KGFC. Ja, välkomna in då i studion och speciellt välkommen den här veckan säger vi till Olivia Skog. Tackar, tackar. Hur är läget? Jo, det är bra. Jag är lite småkrasslig bara, men annars... Annars är det okej? Okay. Annars är det väldigt bra. Är det så att det är många som är krassliga? Jag känner ju själv att det killar lite i halsen. Ja, det är hösten nu, vet du. Mm. Den tar hårt på er. Ja, det gör den. Inte lika roligt kanske att spela som på sommaren. Nej, tyvärr är det ju så. Men... Ja. Mm. Det har varit ett litet speluppehåll för er ett tag här nu och ni har fått ladda om batterierna, möter Hammarby då. Men hur mår laget tycker du? Hur är ni liksom formmässigt? Jag tycker det ser jättebra ut på träningarna. Vi har full fart och, ja, det är bra stämning i laget så det fungerar jättebra tycker jag fortfarande. Egna formen? Den duger. Det är bara pillar in lite mål också. Nu ska de in, målen, ja, bollen, ja, bollarna. Det har inte gått så bra på den fronten, men det förhoppningsvis så kommer det. Mm. Det finns tid att reparera på, för det är ju så att Kopparberg och Göteborg FC har väldigt mycket matcher kvar att spela. Det är en väldigt intensiv del av säsongen som ni är inne i. Ni spelar i toppen på Allsvenskan, ni spelar final i Svenska Cupen och ni spelar Champions League. Det är ett väldigt intensivt skede, det gäller att alla är med. Ja. Och väldigt roligt är det med. Ja. Mm. Vad betyder det här? Hur märks detta i truppen? Nej, jag tycker att alla är väldigt glada hela tiden. Det är mycket framför oss och det är bara väldigt roligt. Och alla känns som att alla är väldigt taggade inför framtiden. Mm. Då är det nämligen så att det står Hammarby i programmet nästkommande hemmamatch då på lördag klockan 3. Och då gäller det att vara här för att se de här tjejerna spela och förhoppningsvis slå Hammarby, för det gick ju ganska lätt senast ska vi säga. Ja, 5-0 borta, så det var ju skönt. Och då hade det gått väldigt dåligt där innan. Där, så det var väldigt skönt att vinna den matchen och vi hoppas att det blir likadant här. Mm. Det var lite trögt att få igång målskyttet i den matchen. Mm. Det tog ett tag, brände en straff och sen började bara rinna på. Ja. Ketchup-effekt. Precis, så det kommer bli så nu med, hoppas vi. Det känns väl lättare kanske att spela hemma mot dem med tanke på att ni är konstgräset. Ja, precis. Det är här hemma spelar vi som bäst så det kommer gå bra. Mm. Vi tar och kollar lite grann med Torbjörn också och spelar i truppen hur läget är inför den här matchen. Ja, de var ju fantastiskt fint. De är glada och de är pigga och så att nej, vi känner oss riktigt laddade. Skadeläget då? Är det de gamla vanliga? Stina Segerström står långtidsskadad, Beata och sen Sara Baldebo. Sen har Sara Linnén problem med baksidan, men jag tror inte det är något problem fram till Hammarby-matchen. Om du kikar på Hammarby då, som ni slog med 5-0 borta, det var första segern för säsongen. Vad är det för lag? Vi mötte dem i Svenska Cupen förra året och ledde med 1-0 och vi trodde att vi var klara, så gör de 1-1 och vinner på straffar sen i den här matchen. Så att, vi har ju revansch i Erfoda på hemmaplan mot dem, så att, jag tror inte tjejerna kommer att underskatta dem. De ligger ju näst sist och har vunnit en match, men man ska inte ta någonting för givet i damallsvenskan idag. Jag tror att vi går ut hårt. Tuff press från början och det tror jag vi kommer igång bra om vi gör så. Det är nog inget bra vaktande lag. Kan det vara så att de, med tanke på tabelläget och där de ligger, drar sig tillbaka medvetet på bortaplan? Nej, på ett sätt så kan de nog vara lite luriga Hammarby. Jag tror de ändå försöker. Jag tror inte på att de kommer spela så defensivt. De har inte så mycket att förlora längre. Mm, det var några röster det om Hammarby. Olivia, vad vet du då mer om detta lag? Jo, nu efter sommaren så har de ju fått in en amerikanska som säkert kommer bidra mycket och Yamaguchi som är väldigt bra spelare. Men de har haft lite skadeproblem och det har gjort att det har gått lite sämre nu det sista. Så de ligger ju inte så bra till just för tillfället. De har en minimal chans att vara kvar i damallsvenskan. Mm. Det får ni nästan lida för lite. Ja, kanske. Ja, men det ska bli kul att möta dem ändå. Så.
Om vi då kikar på den här Champions League-matchen också som ligger framför då, 28, då är det dags september att möta detta Osijek då i Kroatien, den första matchen i Champions League. Liksom, vad tänker du där om hela den här resan ni ska göra? Det känns lite som en dröm typ. Det känns väldigt overkligt, och men det ska bli så fantastiskt roligt att åka till Kroatien bara. Där har man aldrig varit, så det är jättekul bara. Den här första omgången så räknar ju många med att ni ska kanske ta er vidare ifrån. Och sen då så får vi se om det är Schweiz istället för dansk motstånd. Ja. Eller känner du samma sak lite grann där? Att vi ska gå vidare? Ja, jo, det gör jag. Så. Så bra är ni? Ja, det är vi. Jo, men vi kommer gå vidare. Det känner jag. Ja. Då gäller det att alla friska och krya också. Till exempel Lisa Ek som är matchens profil inför den här Hammarby-matchen som är då på lördag klockan 3 på Vallhalla IP. Och Lisa Ek, vad är det för filur? Det är en filur. Hon är helt fantastisk och hon bidrar till så mycket i laget. Och mycket idéer och tagit över kaptensrollen ypperligt. Så det är en fantastisk tjej. På vilket sätt tycker du att hon stärker truppen? Nej, hon är ju fantastisk spelare, men utanför planen är hon enormt duktig på att få laget till topp. Så det är jättebra. Mm. Vi tar väl och kollar med Lisa själv då. Och frågan är helt enkelt, stockholmskan som kom till Göteborg, varför då? För det första så trivs jag väldigt bra med fotbollen. Och det är det som är det centrala i mitt liv. Och då blir det ganska lätt att det runt omkring funkar bra också. Sen tycker jag Göteborg som stad är ganska lagom. Stockholm är lite stressigt och det är lite stort och lite mycket. Så att jag funkar bra i Göteborg. Är det till och med så att när karriären är över så stannar du kvar då också? Jag har svårt att se det, för att även om jag inte saknar Stockholm som stad så saknar jag ändå människor och familj och sånt som jag har där uppe. Så att det är väl det som lockar lite grann då, att man människor som man saknar i Stockholm. Favoritplats i Göteborg? Oh, det är helt klart Vallhalla. Sen vet jag att du har en passion för skor. Stämmer detta? Det stämmer, men inte sån här vanlig tjejpassion för vanliga skor, utan för fotbollsskor. Och jag tror att det grundar sig lite i att när jag var liten och började spela fotboll så tyckte jag att det var så roligt redan från första träningen. Och eftersom fotbollsskor var lite enda verktyget som man har, så har jag associerat fotbollsskor hela tiden med de här positiva känslorna som jag har för fotbollen. Så då blir det liksom hängt med som en grej som jag tycker nästan lika mycket om som att spela fotboll. Samlar du skor? Alltså jag har väldigt svårt att släppa taget om en sko som har gått sönder och som är använt. Så att jag har faktiskt ordnat en liten skokyrkogård i omklädningsrummet nu. Där vi har ställt upp gamla skor som har betytt mycket. Så att jag har sagt till de andra laget att ni kan inte bara ställa upp vilka skor som helst, utan det ska vara värdefulla skor som ni har gjort bra matcher i. Då så, då har vi bara en sak kvar. Får man bjuda på lite chips? Så här innan träningen? Ja, varför inte? Nej, inte nu va? Eller? Jo, det är ju så här att Estrella då kan man vara med och tävla om att skicka in en sån här streckkod till. Här är streckkoden, klippar ut den, skickar in till Estrella. Och om man gör det så kan Kopparberg Göteborg FC vara med i utlottningen av 100 000 kronor. Det är tre lag som får det. Kan läsa mer om det här på klubbens hemsida, hur det går till, hur ni ska bära er åt. Men varför inte ta lite mys nu då? Nu duger det va? 100 000 spänn? Ja, nu funkar det. Okej, nu gör vi så helt enkelt att vi tackar för oss den här veckan. Det är stort jag fick. Ja, det är gott. Och så håller vi ner med lite koppar. Precis. Och så hörs vi igen. Framförallt så ses vi på Vallhalla IP på lördag. Eller hur? Det gör vi, ja. Hej då.